Tjena! Ni har ingen aning vem jag är, men jag är Mattias och jag kommer vara programledare för nyårslöftet framöver. Och idag så kommer vi gå igenom lite tips för att ni ska kunna lyckas med eran nyårsresa. Ja, och jag är med som programledare för att vi ska få lite bättre sammanhållning i de olika avsnitten och för att vi ska kunna engagera er tittare lite mer. Så nu kör vi intro. Så i vanlig ordning så kommer vi ha coacherna som kommer med sina tips och tricks till deltagarna i nyårslöftet. Men för att spicea upp det lite och engagera er tittare så kommer vi ha en tävling. Ni kommer vinna 4 lådor av Core Protein Bar 2.0, vår uppdaterade version av vår storsäljare Protein Bar. För att vara med och tävla så ska du leta upp hur många kartonger det finns i avsnittet och kommentera nedan. Vi kommer dra 3 vinnare nästa tisdag. I dagens avsnitt så har vi ställt frågor till coacherna där de kommer med sina bästa tips och tricks för just hur du ska lyckas med ditt nyårslöfte. Vi börjar med Thomas och den första frågan är: vad ska man tänka på när man vill bygga muskler? Så vad är viktigast att tänka på vid muskelbyggnad? Jo, det är 3 stycken saker som du behöver hålla koll på. Det första är att du väljer basövningar. Alltså bygga träningen kring stora och komplexa rörelser som marklyft, knäböj, bänkpress, strikta pressar. Saker som kostar kroppen mängder med energi men som också skapar mängder av muskelmassa. Och nästa fråga till Thomas är: vad är det som är viktigt att tänka på när det gäller kosten när man vill bygga muskler? Den andra saken är kaloriöverskott. Du äter. Tankar den här motorn med tillräckligt mycket energi så att den tillåter kroppen att bygga den här muskelmassan. Den tredje saken som är minst lika viktig som de andra är återhämtning. Alltså det vill säga att det vi gör i gymmet egentligen är att vi bryter ner musklerna. När vi sen tillåter kroppen att vila och återhämta sig, då repareras musklerna och då kan det få större och mer utvecklad muskelmassa. Och nästa fråga till Thomas är: vad är det viktigaste att tänka på när man ska gå ner i vikt? Någonting som jag anser är viktigt att tänka på när det kommer till viktnedgång är att man fokuserar det hela kring målmedvetenhet och variation. Ingen blir överviktig över en natt. Och detsamma gäller resultaten. Alltså det vill säga, se hela kalaset som ett maratonlopp. För det kommer komma uppförsbackar och det kommer också komma nedförsbackar. Så att allt som allt, försök att vara lite snäll mot dig själv samtidigt som du är strikt och disciplinerad mot dig själv. Försök att hitta roliga träningsformer som håller i längden samtidigt som du påminner dig själv om varför det här är viktigt för dig. Då kommer du hålla hela vägen och då kommer du nå slutvikten som du drömmer om. Och sista frågan till Thomas är: vad är det man ska tänka på när det gäller kosten när man vill gå ner i vikt? När det kommer till kost för viktminskning så finns det en parameter som är extra viktig. Och det är nämligen den att du äter regelbundet. Så att strunta i allt som har med svält att göra och sträva istället efter att stoppa in energi i kroppen med 2-4 timmars mellanrum. På det sättet så kan du upprätthålla jämna blodsocker och förbränningsnivåer. Alltså det vill säga kroppen undviker att gå in i svält för att den blir övertygad om att det hela tiden kommer in ny energi. Och då vågar den släppa ifrån sig energin från fettdepåerna som vi besitter. Vadå, du slänger på ett bit bara så blir det som en liten rap. Lite mer så här vanligt som jag sitter. Ja, vi har ju lite frågor till My också. Vad är det vanligaste misstaget nyblivna mamma brukar göra? Det vanligaste misstaget man gör när man är nybliven mamma är att man ofta sätter alldeles för stor press på sig själv. Det tar tid, kroppen har varit med om något fantastiskt men också något väldigt påfrestande. Så att man ska sänka kraven på sig själv, vara snäll mot sig själv och njuta av att vara nybliven mamma. Träningshetsen som ofta medföljer att man vill komma i form, låt det ta lite tid. Börja från början istället för att rusa in i någonting alldeles för snabbt. Och nästa fråga som vi har till My är: vad är viktigast att tänka på när det gäller träningen efter en graviditet?
Det viktigaste att tänka på när man kommer till träning efter en graviditet är att sänka kraven på sig själv och ta det i sin egen takt. Lyssna på kroppen. Att börja vardagsmotionera med sin barnvagn, gå ut och gå, är såklart jättebra. Men också att börja jobba med basövningarna, som att bara lägga sig ner på yogamattan, börja aktivera magmusklerna och jobba med knipövningar så att man får igång det liksom inifrån och ut. För så småningom kommer man kunna trappa upp till traditionell styrketräning, men man ska börja varsamt och lyssna på kroppen. Och dessutom så ska man njuta och ha roligt under tiden. Och det var det för denna veckans nyårslöfte. Glöm inte att likea, subscriba och följ med på nästa veckas avsnitt.